Tena. Fels, holt Bange, Bad, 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 Bange, Bad, Bad, Bange, Bad, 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 Bange, Bange, Schöpfer, Lüte, Wicke, Tiefeste, Lüte, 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 Banan, hyra dig också. Inte Kiki Danielsson. Det är bra att de bokar en timme. Men vad bra. Som banan, lite fler. Kommer Kiki Danielsson till mig när? Hitta kottet på vägen. Hitta kottet på vägen. Hitta klementin på snöken. Hitta snus, dricka snus. Inte bra. Ingen fjärrkontroll. Bara där. Hitta kanal. Det blir bra. Mange skriver ned alt nu. Han skriver hva man gjør. Han skriver så. Han skriver ingenting. Han gjør. Han skriver penna. Han lukter på penna. Han kan prate med penna. Ikke bra, for jeg bryr meg ikke. Alle mangler på nu. Bara det. Köpa handduk. Ganska bra. Många bjuder på allt. Många bjuder på vika. Några vika. Några dricka. Vad ska vi göra på bara? Och sen Ska vi ställa en sån här? Ja. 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 Ja.